forskningen som belönas där förändrar inte världen direkt utan ska ha en helt annan kvalitet. Förra året gick ett Ig Nobelpris till de forskare som kommit fram till att man ibland fattar riktigt bra beslut om man är rejält kissnödig. Men att man ibland också fattar riktigt dåliga om man är rejält kissnödig. En av mina favoriter är där. Och när grundaren till det här priset nyss var i Stockholm så vill jag ju såklart veta varför sån här forskning belönas. Thank you so much. Ig Nobel, eller Ig Nobel på engelska, betyder egentligen ovärdigt, tarvligt eller till och med uselt. Men numera betraktas Ig Nobelpriserna som något fint. 7000 forskare nomineras varje år och nästan alla vinnare åker till Harvard för att ta emot priset själva. Det är sällan de viktigaste upptäckterna som vinner. Forskaren som beskrev homosexuell nekrofili hos gräsänder i en vetenskaplig artikel hade förmodligen inte fått Nobelpris. I went out to see what happened. Here's a mallard duck. It's a dead one. And here is a live one. Then this happened. The live one raped the dead one. I'm an ornithologist and I knew something was wrong here. Psykologen John Sanders blev Ig Nobelpristagare för det här experimentet som försöker fånga hur bilförare oftast bara har fokus på vägbanan under korta stunder. Resten av tiden distraheras man av annat. The visor completely occludes my view during the period that it's down. And I must rely on some stored image or memory of what the road was before the visor went down. Sillar som pruttar har gett ett svenskt Ig Nobelpris till Fiskeriverket. Det kom en bubbla, men det kanske var... Och från Stockholms universitet kommer de här stolta vinnarna. It was awarded to Stefano Ghirlanda, Liselott Jansson and Magnus Enquist of Stockholm University for their inevitable report, chickens prefer beautiful humans. De upptäckte att hönor föredrar vackra människor. En höna som ser de här bilderna pickar först längst till höger och väljer då precis det ansikte som studenter tycker är allra mest attraktivt. Ig Nobelpriset har också gett mer uppmärksamhet åt upptäckter som att skäggiga laboratorieforskare riskerar att bära hem farliga mikroorganismer i skägget. Att diskuskastare, men inte släggkastare, blir yra av sin sport. Och att australiensiska skalbaggar gärna parar sig med ölflaskor. Inget helt livsavgörande kanske, men ändå väl värt att fira, menar Ig Nobelpriskommittén. Just feel it's wrong that people do these amazing things and not get somebody, you know, patting them on the head or shaking their hand or something, you know, whether other people see it as being important or unimportant or good or bad, that doesn't matter. All that matters for this prize is it makes people laugh and then it gets in their head and it makes them think for a long time. But isn't most of it just fun? Depends on point of view. Most of these things were not done as fun. Most of them were not done to be funny. In fact, many of them were done simply as somebody's ordinary work. There have been quite a few of the people we gave Ig Nobel Prizes to who, when I called them up with that quiet, secret phone call to offer it to them, told me, you know, I never realized until this moment what we did is funny. I'll give you one or two examples. There was a prize we gave to a team of scientists in Australia. There were, I think, 7 of them. They published a paper in a science journal, and it was called An Analysis of the Forces Required to Drag Sheep Across Various Surfaces. Okay.
And I remember clearly that when I talked to them, it just had not occurred to them. It was funny. They had been asked by the local industry to solve some problems, and they had been working on it for a year or two. So it was just their daily work. Is this wasted research money, or do we really learn something important from these findings? People always ask almost immediately, you know, how much government money was wasted in this. And we don't care. That's, the funding is irrelevant to us. And in fact, most of the things that have won Ig Nobel Prizes either cost nothing, it was something somebody did in their spare time, or something they did as a favor to somebody, but it wasn't, most of them don't involve much money at all. The herring research that got awarded, that caused quite a controversy in Sweden, even affected the foreign policy. This is a case where scientists discovered something that people in authority were not happy with, and the people in authority apparently made it clear that we want you scientists to just stay quiet about this and go away. And the scientists seemed to say, you can get up and pretend we didn't discover this, but if you announce that we're wrong, we're going to get up in public and we're going to show people the evidence. It's herring, it's fish. Did this make you proud in any way? It made me proud of knowing these people, yeah. Thank you very, very much. Thank you. Ja, för 8 år sedan så fick alltså 2 forskare från Fiskeriverket Ig Nobelpriset för deras upptäckter att strömmingar, eller sillar rättare sagt, de kommunicerar genom att prutta. Det låter ju som rena rama skämtet där, men faktum är att det här fick faktiskt stor politiska konsekvenser och självaste Carl Bildt var inblandad. Minns ni den ryska ubåten U-137 som gick på grund i Blekinge 1981? Den blev startskottet för år av ubåtsjakter. Plötsligt verkar det finnas ubåtar i alla svenska vatten. Tänka mig någonting som har inträffat i modern tid som varit allvarligare i själva verket. Nu hör alla det. Där. Där. De är för mig så 100% övertygade. Så det finns för min del inget tvivel kvar. Personligen tycker jag ibland nästan fylls av någon ett inre raseri över den fräckhet som har legat bakom dessa upprepade kränkningar. Så tog kalla kriget slut. Och minkar visade sig ligga bakom ganska många av de misstänkta kränkningarna. Ändå fortsatte rapporten om utländska ubåtar långt in på 90-talet. Nu talades det om ett superhemligt ubåtsljud. Försvaret kallar det typljudet. Ja, det finns en typljudsinspelning i september 1995. Det typljudkommissionen syftar på ett lätt pålande ljud. Ett ljud som har upptäckts i samband med några bevisade ubåtskränkningar. Vem är det som kränker oss och varför? Ja, den frågan måste vi lämna öppen. Det är ju kolossalt allvarligt om detta fortfarande pågår. Det var då 2 forskare från Fiskeriverket bjöds in till den topphemliga militära världen. Man liksom kom in till Berga örlogsbas och så ner i ett bergrum. Och så satt vi där. Det var väldigt så här stora experter på allt möjligt undervattensföreteelser. Och så var det väldigt många från den yppersta försvarsspaningarna då, som också satt med såna kända ansikten man har sett i tv, du vet, Emil Svensson och de där gamla ubåtsjaktsrävarna, de var ju också med. Så att vi satt där allihopa, det var ju otroligt spännande, och så skulle vi för första gången få höra det här ljudet då. Och då hade man ju föreställt sig, så jag tänkte mig ju liksom, jag vet inte om den heter Das Boot på svenska, men den här tyska ubåtsfilmen. Där har man de här ljuden hela tiden av sådana här ubåtsljud, vet du, sådana här tuff, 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 eller så är det bing, bing, du vet, de här scenarierna. Sådana hade jag tänkt mig då.
Och så spelar de ut i högtalarna något som bara låter helt annorlunda. Lite sådär. Och så sitter de där helt gravallvarliga och säger, ja, det var det. Ja, var det, alltså, när kommer ljudet då? Nej, men det var det där. Ja, okej. Jag hade väldigt svårt att förstå hur man kunde koppla detta till en båt. För att det är ett väldigt diffust och ganska intetsägande ljud. Under fullständig sekretess levererades de detaljerade rapporterna från marinen. Det kom en försändelse ifrån högkvarteret med alla inspelningar, kartor och så vidare. Forskarna kunde följa hur många misstänkta ubåtar observerades under 80-talet. Sen blev de färre och så ökade iakttagelserna igen i början av 90-talet. Typljudet hördes allt oftare sedan marinen satsat på ny ljudutrustning. Bojarna läggs ut i trånga sund och farleder. En passerande ubåt ger utslag i flera bojar och signalerna går vidare för registrering och snabbanalys till ett bojfartyg. Men det var lite konstigt att det hördes utomskärs på vintern och inomskärs på sommaren. Och dessutom verkade följa naturens gång. Solen har en viss rytm med årstiderna. Och det vi hittade mönster i de här typljuden som hade att göra med solens upp- och nedgång på olika årstider. Och det passar väldigt bra med en biologisk förklaring. Sådana är biologi. Liksom, fåglarna sjunger när solen går upp. Liksom. Och det vore väldigt konstigt om ryska ubåtar skulle liksom, okej, nu är klockan 5, nu slår vi på motorn för att solen går upp i Östergötland. Och de här pusselbitarna tillsammans sa oss ganska tydligt att det här måste vara det finns bara en fisk som stämmer med de observationerna, och det är sill eller strömming då här i. Då började vi naturligtvis fundera på hur låter en sill och vad är det för ljud den gör. Det är ganska lik miljö. Ja, det är lite samma labbkänsla här. Då tänkte vi, ja men vi får ju börja någonstans. Så vi tog till, precis där jag bodde i Göteborg, där fanns det en lokal fiskehandlare. Så jag tog bara förbi honom och så köpte jag 10 sillar. Jag har en sill här som... Det här var det första försöket vi gjorde då för försvaret. Det var helt enkelt att vi klämde på en sill. Och så tog jag ner på laboratoriet och så stoppade jag ner en av våra undervattensmikrofoner i en litet kar. Och så klämde jag på den där sillen och så sa det... Död sill. På en död sill. Mycket död sill. Det lät inte alls som typljudet när jag klämde, men det kom ett ljud i alla fall. Och så blev jag ju helt sådär, åh, wow, de gör ljud. De producerar ljud, så sprang jag upp till Håkans kontor och så kom han ner och så började han klämma sådär försiktigt som han, sådär, så han liksom klämde lite försiktigt fram. Och då började det låta precis som de där knorrandena vi hade hört i bergrummet. Så kom en bubbla, men det kanske var... Försiktiga bubblor. Där kom en. Ja. Sillar kan släppa ut luft från simblåsan genom analöppningen. Men kunde verkligen såna sillpruttar ligga bakom det topphemliga typljudet? Marinens säkraste indikation på ubåt. Under vattnet låter allt annorlunda. En outforskad men långt ifrån tyst värld. Så här konstigt kan gråsäl låta. Och det här då, är det ubåtsljud? Nej, det är en valross. Nästa ljud då, är det ubåt? Nej, det är ett stim torskhannar som lockar på honor. Det är inte lätt att särskilja saker och ting i djupet. Om man tittar på det i detalj så är det flera ljudpulser som faller i frekvens. Så det är som fisken säger, bom, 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 bom. Och det hade man inte hittat, man hade prövat allt. Skyffla ner en massa grus i hamnen och spola vatten på vattenytan. Och jag vet inte, man har prövat alla möjliga grejer. Det var ingenting som kunde framkalla dem där. Och det fick vi med den första klämmet där. Så fick vi den där. Så vi var stensäkra på att det var en sill helt från den gången. De här andra grejerna skulle till för att övertyga försvaret då.
För efter åratal och miljontals kronor av ubåtsjakter behövs tyngre bevis än en prutt i akvariet. Carl Bildt är den svenska politiker som engagerat sig hårdast i ubåtsfrågan. Moderatledaren säger att det finns bevis för ubåtskränkningar som inte offentliggjorts. Men det är klart att det finns. Bildt hävdade då att det var Ryssland som låg bakom kränkningen. Den tekniska bevisningen för detta är övertygande. Den stora utmaningen blev nu att få marinen att lita på deras förklaring om sillpruttar. Forskarna jobbade hårt för att bevisa sin tes. Tryckkammare för att provocera sillarna och prutta, ljudinspelning i sillfällor, till och med ubåtsjakt på sill. Kunde det vara så att sillar som känner sig hotade av till exempel en val pruttar för att förvirra förföljaren? Vad som händer då, det är ju att om en ubåt tyst och långsamt kommer seglande in mot den, så är det ganska likt en val som angriper ett stim. Och då reagerar de på det här viset. Och det är därför just ubåtarna kunde ta upp det här ljudet av? De allra flesta av de här registreringarna är ifrån ubåtar. Alla framsteg rapporterades till marinen. Och sakta, sakta började det svänga. Om du kommer med någonting som är radikalt annorlunda, så är folk först väldigt skeptiska. Ja, det kan ju inte passa. Och så går det lite tid. Och så är det någon sån där som sa, och i våra tillfällen så tror jag faktiskt det var chefen för marinen på den tidpunkten. Vi hade ett möte med honom där jag visade bilder på sillstim och så vidare. Och där sa han till det mötet, ja, men det låter ju faktiskt rätt sannolikt det här. Och efter han hade sagt det så var det liksom som alla, ja men det är ju klart att det är, ja men det, jag har alltid trott att det är sill. Så kan vi berätta att det märkliga ljud som försvaret trodde kom från kränkande ubåtar kan ha härstammat från sill och strömming. Det konstaterar typljudsutredningen efter 6 års undersökningar. Den utesluter dock inte att ljuden kan komma från ubåtar, och försvaret betonar att de så kallade typljuden bara var en liten del av det material som gjorde att försvaret misstänkte ubåtskränkningar. Vi har förmodligen sparat svenska skattebetalare åtskilliga 100 miljoner på att ubåtsjakterna upphörde. De var inte billiga och hade pågått länge. Känner du att du har haft en viktig del i det? Ja, alltså hade man inte haft någon förklaring på typljudet, så hade man naturligtvis fortsatt att tolka det som ubåtskränkningar.